Hej. Nu under en veckas tid så har vi gjort ett experiment, jag och min terapeut, för att se om det ändrar på min nedstämdhet. Hon undrade då hur jag gått. Hon sa också nyligen att det kan visas på många olika sätt hur man blir hungrig. Att vissa känner det i magen och andra känner det, som jag till exempel, i kroppen. Att man känner sig hängig och nere. Men jag, som sagt var, har gått på det experimentet och försökte äta middag klockan 5 istället för klockan 8 på kvällen. Och jag brukar käka frukt då på eftermiddagen, men då tar jag det på kvällen när jag går och lägger mig istället. Men jag har suttit med mina specialintressen. Jag har sett på TV och jag har ätit. Klockan är 9. Jag åt både klockan 7, klockan 17, klockan 5 och nu åt jag en omelett med tomater till. Och jag känner mig fortfarande nedstämd. Jag vill, eller jag hoppas inte de börjar säga att det lider mot vintern och man får depressioner när det är mörkt. Men jag hade det här som värst när det var på mitten på sommaren, fram till nu då. Och det är just på kvällen, på eftermiddagen, mot kvällen som jag känner det här. Och jag vet inte om någonting jag ska strunta i eller blunda för och fokusera på annat istället. Men jag får se vad som händer.